Jonas här på Board Club. Jag vill upp det här med att man ska se över sina linor nu inför säsongen. Kolla din boom överhuvudtaget. Så fick vi lite frågor på det. Och det var det här med hur sträcker jag linorna. Och lite vad jag ska kolla på bommen och lite sådana grejer. Så jag tänkte dra det här lite snabbt. Hur man gör och vad du kollar på bommen. Först får du gå ut linorna såklart. Och du får hitta en punkt där du kan sätta fast bommen. Och du kan ta i rejält. Hänga med hela din kraft. Och en lyxstolpe, staketstolpe som står stadigt. Sätter du fast, går du ut linorna. När du har gått ut linorna förresten. Kolla linorna då. Kolla dem ordentligt att de är helt okej. Inga skador på dem. För det är det skador på dem. Och är det väldigt lätt att de går av där. Eller knutar och sådana grejer. Så ser vi linorna. Så de är fina. Sen sätter du upp linorna borta. Och sen så tar du i helt enkelt. Och drar. Och förmodligen när du börjar kommer det se ut så här. Styrlinorna, de har krympt helt enkelt. Och då är det bara ta i och dra tills du kommer i det läget. Så alla linor är lika långa. Och får du fortfarande inte till lite snett så ta i floaten här. Och för det, och så drar du, sträcker du en i taget helt enkelt. Ibland så kan det vara att det är lite ojämnt sådär. Det handlar om att många gånger så kör du ju hårdare åt ena hållet än det andra. Så de har sträckt så olika. Så då är det bara att ta tag och dra in den. Så det krävs lite kraft helt enkelt. Dra, jag har dragit ut den. Om man fått den lika långa så då är du redo helt enkelt. Får du inte ut linorna och du hamnar fortfarande så här och lite snett och sådana grejer. Då är det tyvärr så att linorna är ju ja, du är en förbrukningsvara helt enkelt. Du behöver nya linor. Och det är ju att kan du inte sträcka linorna då har de ju tappat liksom. Och då kommer de ju, det är brottgränsen då nästa liksom. De kommer ju gå av. Så då är det ett tips att byta linorna helt enkelt. Vad du mer ska se över på bommen. Det är att kolla säkerhetssystemet funkar. Allting snurrar bra. Och att chickenloopen är okej. Inga sprickor och sådana grejer. Och på många nya bommar har ju den här splitten. Den här splitten är Slingshot North Core som kör med. Det finns andra märken också säkert. Det är en, skotar du ner så snurrar du upp mittlinjen själv. Slipper hålla på och snurra på svirven hela tiden. Sjukt smart grej. Men här ska du kolla i loppet så det inte är några grader och sådana grejer. För att det ska vara fint i loppet där. Slipa undan dem annars. Annars så kommer ju plasten som sitter över depowerlinan att skäras upp väldigt lätt. Så se över där och slipa upp så att det är fint där inne i loppet. Sen får du kolla pigtailsen på linorna. Pigtailsen är fina. Det får inte vara massa fransar och sådana grejer utan de ska vara... Ja, de ska se helt okej ut liksom. Så släpper det och det är tråkigt. Nu kan inte börja flyga iväg och loopa. Sen har vi ju den här tampen här uppe också. Den bör man ju också kolla för den nöts ju också när den går i gate. Den här hela tiden när man drar deep power. Kolla att den ser okej ut. Sist ska vi dra bungee-linan. Den flagglinan. Den är ju gjord så att den är ju stretch i den. Så den ska ju åka in här direkt och hålla sig där inne. Den ska inte hänga ute när du har satt den i leechen helt enkelt. Och har den inte den här elasticiteten helt enkelt så då kommer den ju gå av. Och det är jobbigt om du drar safetyn och den flagglinan går av också. Då försvinner ju kiten iväg. Så kolla att den är okej också. Så när du har kollat allting där på bommen så ja, då är du redo att köra helt enkelt. Behöver du reservdelar till din bom Ozone North Slingshot Core. Kolla med oss. Vi löser reservdelar. Har du någon annan udda bom som inte finns längre så har vi lite specialtampar och sånt liggande som kanske passar. Så
Ja, söver din bom innan säsongen börjar så är du redo.